Du får nog lägga tillbaka den här. Jag vill ha ingen platt. Ja, men då kan vi köra upp lite bilar och hämta dig då. Han får väl göra det då. Han får väl titta på den här då. Han får väl kolla på den här då. Men du, jag tror inte vi har någon plats för den här. Jag tror inte vi har någon plats. Men du, det kanske vi har. Ja, men Jocke, den här behåller vi då. Nej, vi har. Vi behåller den här vi. Kom tillbaka imorgon då. Okej, vi tar den här imorgon. Vi behåller den här vi. S-planen den här veckan. Lägg tillbaka den. Så åker du hem.